Uppföljningen av Carrington och Brand, vilka bygg kommer sig på det? Det är Andersson 38, det är skriven 6823. Det är helt översiden man skriver 11 svar. Sen vill jag göra rutan uppmärksamma på att när man två stycken inne på banan så är det just det ut som att det kommer i vägen för att vara ute. Nej! Nej!